Kolla, det är så jäkla... Och det händer något där. Åh, oh. Va? Okej. Okay. Kom ut hit. Nej, nej. Så jäkla okay. Suck. Men du var nära man började varandra. Ja, nu är vi... Aj! Oh, jäkla, oh, jäkla. Kom då! Här ligger någon i busken. Åh, oh, jävlar. Välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Vi kör lite stickfight med Jumbo och Goldfish. Den laser ju. Göm inte det där i buska. Och du sköt ut mig. Hur fan siktar man med det här? Jag fattar ingenting. Stick Jumbo! Du är grym på detta ju. Är du gul eller? Ja. Men var det? Vänta, okej. Är du inte död än heller? Oh, nej. Alltså hur får du ut mig där? Kom hit! Jag vet inte hur jag gör. Alltså vi vet ju inte hur vapnen funkar och vi vet inte när man vinner. Nej, men stick iväg! Nej, fick du vapen nu? Spring Jumbo, spring! Nej! Du dödade mig! Nej, du dödade mig med! Klickade du ens på någon knapp? Du var... Oh, nej. Kom hit då! Kom då! Nej! Oh, okej, okay. Jag ger mig! Stick med dig! Nej! Kom till andra hållet! Nej! Oh. Någon där jävla ormarna är ju läskiga. Nej! Åh oh, jävlar vilken rekyl! Jag bara flög! Jag trodde inte du skulle få över till mig. Jag tänkte inte gjort det först. Nej! Yeah, fuck off! Okej, det ska man inte gå in här hit utav! Nej. Nej, inte ormarna igen! Nej, du vann! Hur är det ens möjligt? Jag har ingen aning hur. Oh. Det är kul att bara spåna under lådor. Ja, precis. Jag är gul för övrigt. Jumbo är röd och Goldfish blå. Tänk för dig! Oh, ja. Vem var det som litade mig så hårt? Är det? Jumbo. På riktigt. Han är helt galen. Okay, jag flög utanför banan. Okej. Lugn. Fel håll. Nej. Hur kan du vara i luften då? Hur kan du vara det? Ja, men jag höll mig kvar på lådan. Jag flög omkring. Nej. Den var svår. Åh, oh, Jesus. Tjena för sen minsta för helvete. Men hur många banor är det egentligen? Jag vet inte. Bää. Är du snodde mitt vapen? Nej. Va? Nej! Nej, du överlever med. Dö! Hello. Ni bara står och vevar. Oh, hello. Nej, så får han den. Han fick den. Nej, den försvann. Nej, jag är död. Och den ser ju livsfarlig ut. Oh. Hur kunde inte jag vinna det här, Jumbo? Våga inte mig, jag vet inte vad jag gör. Åh nej. Jag har något i nyllet. Jag fick tillbaka den. Jag hade också något i nyllet. Alltså, va? Du har ju fuskat. Du har ju övat på detta spelet. Oh ja. Om du bara visste hur mycket jag spelar. Nej! Oh! I bakhuvudet. Okej.
Åh nej, nej, åh nej. Åh nej. Nej, den åker till mig också ju! Yes. Jag trodde inte den gjorde det. Nej, kom inte hit! Bara stod stilla och sköt. Jag trodde jag skulle komma ner igen, det gjorde jag visst. Vad, du är ute efter mig? Jag tror inte jag är död. Jag är död. Jag var inte beredd på det alltså. Det som är skojigt att du tar en gång. Det som är skoj är att du inte har en aning om vad som händer ju. Nej, nej, inte det. Okay. Jag lever! Alltså jag fattar att du överlever ju. Det är helt sjukt. Nej, nej. Nej! Jag fattar ingenting. Man ska kunna kasta grejen också. Hur fan gör man det då, tror jag? Oh. Nej, nej. Oh. Nej, så gör jag samma sak, du. Åh, oh, gud. Oh, okej. Okay. Nej! Nej! Stå still, bara, jag har den. Nej! Nej! Nej, jag vet inte, jag fattar ingenting. Vad hände på den mappen? Oh, vapen, oh, nej, nej, nej. Upp, upp, hoppa, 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 hoppa. Ah. Oh, jag lever ju! Hur är det möjligt, Jumbo? Jag lever inte alls. På oh, riktigt? Jag har full panik, alltså. Måste du spåna vid mig hela tiden? Ja, du har väl spånat alltid bredvid varann. Slå man bakåt hållt, där vi. Vad fan, jag är själv. Ja. Ja, du är alltid själv. Känns det, känns det. Nej, hopp! Du bara försvann. Du bara försvann. Nej, så får du det. Nej, nej! Nej! Yes! Ska du ha det? Ligger där borta i busken. Det är inte han. Alltså jävla ägd. Ja. Åh. Åh, gud. Oh, här är det grejer. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Really? Jag har något i röven. Kom här, Jumbo. Jag vågar inte gå ner där. Har du sett mig? Nej! Jag tror inte du såg mig då. Jo. Vad är det här för någonting? Den är livsfarlig. Är det? Kom hit då. Ah, jag bara flyger. Nej! Hej då. Och nu, nytt vapen igen. Nej! Nej! Oh, ah, bort. Vapen! Ja, såklart. Vad annars liksom? Nej, va? Jag gick på vapnet. Kom inte då! Nej! Va? Oh, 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 oh. Nej, nej! Ja, men på riktigt. Vad har jag gjort? Åh, oh, okej! Okay. Kom här, Jumbo! Ja, oh, vad är det? Hur överlever du? Kan byta vapen eller? I call cheats. Jag trodde jag var död. Ja, jag fattar inte hur du överlevde det alltså. Nej! Så landade jag på den du stod på. Åh, oh, gud. Är det något slut på detta spelet? Jag vet inte. Nej, jag tror inte det. Oh, vad hände? Nej, men så ramlade jag ner. Jaha, det var det där som hände, va? Ja. Oh. Oh, det är ett svart hål. Ja. Men du! Nej. Inte ens andas. Nej, men det var ju för att banan ramlar. Och denna ser jobbig ut. Nej, det är jättebra. Nej! Nej, jag missade. Det kom ett vapen, alla hoppar. Hej då, general! Men alltså, varför? Åh, oh, vad är det här? Jos, kolla!
Såg du den? Ja, ja. På närbild. Närma. Det är rätt in. Nej, skjut inte! Skjut inte, den är livsfarlig! Yes! Oh. Jag var inte ens med i fighten. Okej, okay, ska jag bugga där eller någonting? Nej, nej, nej! Snakes on this motherfucking plane! Nej, jag hoppade upp i spikarna. Nej. Men, slås ni på höger musklapp eller vänster musklapp? Jag är förvirrad. Jag slår bara med höger, alltså. Ja, jag slår bara... Jaha. Med höger? Åh, oh, oh, hej, hej! No. jag fick det i luften. Nej, jag har jumbo drar. Alltså, överlever general. Ja, finally. Oh, vad är det här? Nej, inte det vapnet igen nu. Nej! Nej, nej, säger jag! Nej! Nej, jag gjorde ingenting. Så överlever du av allihopa. Det här känns farligt. Nej! Nej, det kan inte komma nu! Kolla här nu. Nej, hur vann du då? Jag satt ju där. Oh, nej, fan. Nej, Jumbo, inte det. Oh. Visste knappt att det. Nej, inte du och jag är borta igen. Ja, men vi börjar alltid börja varandra, verkligen så. Han stod där borta och chillade liksom. Nej, kolla så. Full panik. Nej, jag tittade på dig och hoppade rätt ner. Och det är en bra fight. Det är en bra fight. Inget vapen inblandat den gången. Fist fight. Försvinn. Försvinn. Nej! Och hela banan går sönder med det. Men, kom inte hit! Nej! Nej, jag kunde inte skjuta med det ju! Ja! Men, vad? Hur? Jag tänkte jag skjuter sönder banan så jag hamnar över dig. Ja, precis. Ja, ah, det var ju inte lite rekyl i den. Jag flög rätt ner i avgrunden. Kom inte hit, Jumbo. Nej, jag vågade inte hoppa på den. Hej! Nej, jag skjuter av sönder min egen. Jag pallade. Men du, jag började i Iplo. Åh nej. Åh nej. Åh, det var rekyl i den! Ja, det är skitmycket rekyl. Det är en lilla rackan. Ja, hur gör ni nu då? Jag ska välta blocket över han. Jag höll mig fast, jag har ingen aning. Fightas ni till döden där nere? Ja. Här kommer jag! Mosa med den jävel! Nej! Get out of here! Men det är stökigt om man hoppar. Men vad är det med du och vad? Okej! Fuck off! Oj, jag har ju många som helst på mig! Nej, jag flyger utanför banan! Yes. Alltså, vilken rekyl det var i det jäkla vapnet. Det var nog det mesta hittills då. Åh nej. Okej. Jag kommer inte upp!
Nej, nej! Jag kommer inte upp. Åh, jag gråter typ. Nej, men LOL! Och du överlever! Alltså, hur är det möjligt? Åh, det här spelet alltså. Du bara håller in knappen. Nej, fuck that shit. Va? Va? Hur snodde du den ur näven på mig? Nej, försök inte. Orm! Alla tre väntar på vapen. Kasta bort jävla vapen. Orm! Nej, alltså jag åker alltid utanför. Nej. Alltså, Jumbo, hur gör du? Det är som att man trycker frenesiskt på alla knappar man hittar och ingenting händer. Jo, det funkar för mig. Ja, tydligen. Nej, fan, inte jag den! Oops! Men kan man inte ändra knapparna på något jävla sätt? Jag vill inte hoppa på W. Du kan hoppa på space också. Ja, men jag trycker på W för som fan. Har du frysit is lite, Jumbo? Ja, alltså kommer du och stör allt? Vadå jag? Vem vann? Du? Ja, jag trodde generalen kom och pajade allt. Nej! Oh! Nej! Headbutt. Och det var ju gigantig. Det ser så roligt ut när du försöker hoppa. Du har ju att ge dig av. Yes. Ja, jag tycker på alla knappar frenetiskt bara för att få någonting gjort. Men det går ju sådär. Ja, men det är lite samma här. Jag är redan död. Okej, okay. Det var ett sånt vapen. Såg du den rekylen i general? Alltså på riktigt. Hur... Men du, jag går bort till genegalen istället. Nej, håll bort den fan. Okej! Där, och okej. Okay. Hela vägen då. Du flyger utanför kartan så. Ja, jo. Vi tittar på hur. Jobbigt läge här nu. Nej. Så får jag den i bakhuvudet. Och han går på vapnet direkt. Åh nej! Jag vet inte hur jag vann, men jag vann. Du, var du utanför banan? Jo, det var just det. Hur fan gör du? Åh, det här ser livsfarligt. Åh, nu ser det ännu mer farligt ut. Nej, fuck that shit. Kom hit! Ja, var där nere. Jag stannar här så länge. Nej, ner med dig. Jaha, jag dog. Stick ju på. Nej, du jagar mig. Nej! Jag trodde jag skulle hinna. Att du bara springer och jagar. Nej, men det ska man inte dö. Vad ska jag göra? Ja. Hade jag väntat det så hade jag ju dött! Åh, jävlar vad det exploderar. Alltså dör jag på det? Ja, jag dör på det. Det känns som att det händer mer grejer nu. Nej! Du sköt mig till andra sidan banan. Ja, men du... Väggen? Oh, så här. Men, nej, bara... jag hoppade rätt in i lasen. Men, fråga mig inte varför. Han har ju hemliga knep, Jumbo, alltså. Ja, men jag tror han har spelat där förut. Ja, det ser det faktiskt ut som. Men,
Så jäkla för lätt. Kolla, det är så jäkla. Och det händer något där. Åh, oh, va? Okej. Okay. Kommer dit. Nej, nej, nej. Jag försökte. Så jäkla okay. Sakta du var åt dig. Jag vet inte vad jag gjorde. Jag höll mig bara i luften med rekyl. Nej, nej, du har vapen, vapen, vapen. De tunnorna spräng. Okej. Okay. Jag bara flög iväg. Du har varna. Oh. Ja, såklart jag får den i huvudet först. Alltså, vad händer? Nej, du tog den. Och du satte en träff där borta, du står hoppskjuten. Och igen, du fick mig. Nej, jag har ingen vapen. Kom hit då. Nej. Kan jag inte träffa där? Nej! Oh, du skallade honom. Åh, oh, det är ju först ner. Jag hade inte en chans. Eller jo, jag levde. Ja, levde du? Ja, gjorde jag visst. Så du bakom tunnan, jävla fuskis? Nej. Åh, oh, gud. Detta är så lojt. Yep. Nej, nej, oh, oh. Hejdå. Asså, vann du. Du bara flög iväg. Men. Vi får pakta mot Jumbo alltså. Nej, lägg av med det. Okej. Lägg av med det, sa jag. Lägg av med det. Asså, jisses. Oh. Nej, upp. Oh, du sköt iväg på givet. Jag blir skjuten från två håll. Ja, på tal om pakt. Ja, general. Stå inte bara där. Ja. No. Nej, nu kommer han igen. Nej. Bär eller brista. Verkligen, du bara håller in knappen alltså. Yeah. Iskall. Åh. Oh. Oh, tjena. Nej, det här är inte bra. Nej, den åker ju ner. Jag har en på varje. Vad hände där? Jag har ingen aning, du bara flög iväg. Nej! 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 försvinn! Nej! Nej, jag åkte in i min egen orm! Försvinn orm, ja! Yes! Jag åkte ner mig till min egen orm. Jag orkar inte! Hoppa då! Nej. Ja, men vapnen åker ju åt fel håll! Vad fan tog du iväg? Jag dog. Försvinn! Ja, men du! Ska jag träffa något skott? Nej, jag tror inte det var ett. Ja. Nej! Okej, dags att flytta på sig. Jag fattar inte hur du gör. Jag försökte, men nej. Nej, den här vill jag ju inte ha. Jo, skjut med den, skjut med den. Nej. Jag tror jag lever, jag är osäker.
Eller så kommer du med sån också. Kanal! Yes! Nej! Nej! Hejdå! Vänta ut ju. Ja, verkligen. Ja, jag står på de blå killen. Åh, oh, jag åkte igenom marken! Va? Ooh. What? Jag tror inte det där gick! Okej, okay, det gick upp igenom där, det var inte bra. Alltså, jag är körd! Jag är körd! Nej, fel. Jag ska... Nej. Nej. Det är svinsvårt att ta sig upp. Ja. Oh, Jesus. Hjälpte jag dig där? Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. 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 Jag tänkte såhär, den kan du inte vinna. Ja, men du var ju i lavan. Ja, det var du med. Oh, vad nära att du skickade det med. Nä. Kolla, jag flyger i luften. Oh. I call sheets. Oh. Vad hände med båda? Oh, nej! Besett, besett. Aj. Oh. Vad är detta? Ta den! Ta den! Nej! Nej, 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 nej. Oh, ja. Vad är det som händer? Vad är det som händer? Nej, jag är död. Nej, nej, nej. New face! Ah! Varför blev du den? För att jag hoppade upp på tornen. Ja, men det här går inte att överleva ju. Jo, du har mer liv än vanligt här. Ohoho! Boys! God damn! Nej, nej. Det är grön! Nej! Nej! Hur kunde jag vinna den då? Ja, du borde ju... Den! Ja! Den! Den var ju svinbra. Ja. Ten kör den igen. Alltså. Oh. Nej, nej. Tänk inte snabbt. Nej, papp. Snick med dig! Nej. Du flyger super. Vad jag? Va? Jag vann den! Jag stod ju bara still! Jag kom ju ingenstans. Hej då! Du får gärna ta den. Du kommer omen, du kommer omen. Du skjuter fel håll. Yeah. Kan man inte kasta bort den på något sätt liksom? Jag vet inte. Nej, nej! Inte brottas med omen! Nej, nej, nej! Man ska kunna kasta vapnen, vet jag. Uff. Ingen aning om hur. Nej, nu kommer den igen. Åh, vad var det där då? Nej, jag är död. Så jag. Ja, det är jag död. Hur länge har vi lirat egentligen? 28 minuter tror jag. Nej! Nej! Jag skjuter med den. Nej! Nej! Oh! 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 Jag kommer ta dig! Kom upp då! Nej, jag vill inte! Men hur kastar man vapen? Ja. G? Var det G? F? Okej, det var bra. Nej, nej!
Nej! Oh, de studsar ju, okay. Jäklarna. Oh nej, de studsar ju. Aj. Aj, aj, jag skjuter mig själv. Nej! Oh! Kom du ut till mig? Nej. Jag bara panika och skjuta allt vad du kan. Yes. Ja, det känns som att ni gjorde det också. Ja. Oh. Gjorde vi ju. Nej, vad är det nu? Nu är det en till sånt. Nej. Okej, det var ett vapen. Jag lever fortfarande. Levde. Nej, jag levde. Inte. Nej, jag lever inte. Va? Jag vet inte vad jag är. Jag är fast på nu. Jag kommer ju inte neråt. Jag dör ju. Alltså, va? Okej. Jag fick en achievement. Explorer. Ja, jag fick Ace. Nej! Nej, så skjuter du mig över vapnet. Kan inte skjuta under eller? Ja, men lol. Ja. Åh nej, åh nej. Jag har något vapen, jag vet inte vad det är. Spräng hela banan. Jag är död såklart. Alltså, jag bara, har jag gjort dig någonting liksom? Inte mer vanligt, tror jag. Nej, va? Nej, inte Oman! Var det inte de här Oman i den här vapnet? Nej! De äter upp mig! Nu börjar man ju läsa vilket som är viktigt att ta dem. Ja, lite i alla fall. Nej, inte du med lans igen. Nej. Jag kan också simma mig. Nej, men... Nej, inte skjuta den där! Den slutar illa för att spåna! Där sa jag! Alltså... Där kom kronorna på hela tiden. Ja, den bara dök upp. Okej, är det den taktiken vi kör nu? Nej, inte när han har sån! Nej! Inte de där orbarna du ger. Nej! Jag ska kasta bort den. Vänta. Så, och så. Nej! Jävla chicken bastard. Nej! Jag väntar nu tills du kastar undan den. Ja. Men... Nu har vi spelat banorna runt. Men man kan ladda ner custom map så tror jag. Ja, man kan det. Ja. Nej, fuck! Fel håll. Nej! Nej! Domino. Jag kommer inte hit! Yay! Va? Wow. Jäklar, nu är han sugen på min krona här. Och där sköt han ett skott. Ja. Nej! Jag ska kasta vapnet på er. Lev, oh, jag lever. Oh, där fick jag ett vapen på den listan. Nej! Okej, ta det då. Ja. Åh, oh, jäklar. Jag var så sjukt nära. Nej, inte orvarna. Nej! Ja, men de jäklarna flyger ju med. Ja, ju. Ah, försvinn. Nej. Ja. Ja! Nej, va? Var det ormarna som lyfte dig typ? Jag vet inte. Nej! Nej, så träffar han där borta ifrån.
Nej, inget vapen! Det gäller att du siktar, general. Oh. Nej! Yes! Du lockade bort mig. Åh, oh, gud. Kul att redigera den här ljudfilen sen. Ja. Ja, verkligen. 8 meter upp i luften, liksom. Nej, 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 nej! Oh! Oh! Och den kom tillbaka, den kom tillbaka. Nej! Nej! Vad säger ni, sista gamet avrunda? Ja, visst. Nej! Ja. Nej! Men... Okej. Okay. Nej, vad är det som händer? Jag vann! Och med denna videon får ni inte glömma att lämna en tumme upp, glömma att prenumerera och lämna en like. Och glöm inte att prenumerera på Jawstack, Jumbomil och General Goldfish. Så säger vi tack för idag, slut för idag. Hejdå! Hejdå! Ja!